Europa. Nej, kom inte. Idag så ska vi, eller jag, till stallet. Jag och Kabo. Och typ om en timme kommer hon hämta upp mig. Jeff köpte en ny soffa. Men jag tänker inte sitta i den så mycket för att jag har ju ridkläder på. Jag råkar kasta den på tunnan. Hej Europa, men vad har hänt med ditt öga? Ditt öga? Ja, alltså det gör sig typ suddigt här. Mm. Var det? Ja, men nu är det inte så. Mm. Men jag vill ha hår. Vi är bara... Hej Europa! Vi ska på... till stället. Ja. Men nu åker vi. Nu har vi kommit till stallet. Vad gör du, Abo? Jag fixar det här. Alltså vi tänkte gå upp till rummet, men det är låst. Jag kan visa lite av, liksom in i stallet. Alltså här kommer man ju in. Och så är... Ja, och så är det Barbies box. Buse. En gangster. Som har bott hade förra gången. Ja. Fast den videon är uppe på min kanal när jag är red gangster. Bright, som är jättestor. Han är storast. Här är min kida. Alltså hon ser jätteovanlig på bilden eftersom att hon är så här rakad. Ja. Men söt ändå. Tiger. Jättesöt. Ja, Nikita. Här är ja. Och vi kan ju typ visa. Om man kollar. Så här ser boxen ut. Och så är det fönster där typ som det är. Ja. Alltså det, alla färger som det står. Så här det färgen har de. Här har vi en spolspilta. Jag fryser i stall. Foder. Jag fryser i stall. Ja, men tänk ut det då. Här är typ så här skottkärror och sånt. Jag kommer att frysa jävligt. Ja, skakar. Jag fryser också, men inte så jätt. Alltså inte. Har du under? Men av det heter short chaps. Och här är så här vagnarna, sulkin. Och där är nog eltråd och cykel och sånt. Ja, man kan kalla det leggings. Ja, fast leggings är byxor. Rosa! Men kan jag få två? Jag har två. Det är faktiskt jag som har. Men lägg dem där. Du kan ju inte ta dem. Hallå, det är jag som har lagt dem där. Men du kan ju inte ta hem dem själv. Nej, men jag tänkte ju ha dem till min häst. Men då kan du ju ha dem där. Men jag... Det här kommer med på du skär från straffskolan. Men jag har ju dem i min ficka för att jag ska veta. Mm. Ja, men i alla fall, här är det så här ryktlådorna, eller vad man säger. Och här ser ni färgerna. Så, kitar. Nu är det ganska mörkt, men... Han har blå, mörkt blå grimma och grusa, men han har färgen grå. Ja, men bye bye, bitches. Vill du det? På YouTube. Vill du det eller inte? Ja. Tove har Barbie. I Barbie. Hon är så söt, hon bara... Vad gjorde du?
Det är mest bara om jag rör dem. Tyst. Alltså inte för att jag inte bryr mig, men alltså. Jag bryr mig om dina händer. Gud vad jag måste skriva mycket här. Nu ska vi åka hem från solen. Nej, nu sitter ni på Abos mage. Ska ta en av oss. Men hej då. Nu har jag bytt om, eller jag har bara tagit av min nybytte. Jag har bara... De har avtjänat. Känn här. Känn, så här. Jag ser inget. Nu avtjänat. Hello. Malmö. Nu går jag till bilen. Här är Freyton. Jag köpte idag 4 kilo Magic Sand. Eller Kinetic Sand eller vad man säger. Jag går till bilen. Hej då, Bo. Men gud vad det riker. Jag vet, det har vattnet innan. Men du ska få sätta när man spolar. Hej. Är det mina pluggböcker? Här har jag silver. Jag filmar ångandet, tror jag, Bo. Och tjetan. Kolla. Gud. Men den blir ren och fin. Ska du ge den till Sam? Gud. Det är asvarmt. Här är Abu. Men när du har läst brons, då får jag den. Ja. Kolla Alvars jättefina så här grimskaft.